Välkomna tillbaka till investerardagen. Klockan har blivit 5:05 och nästa bolag på scen är USWE Sports. Vi kommer få lyssna på VD Jakob Westerberg. Varsågod Jakob och välkommen. Tackar Per. Som sagt, Jakob Westerberg heter jag. Jag representerar USWE Sports. Vi har varit nu i 3 år, snart 4 år. Inne på mitt fjärde år på bolaget. Ska visa lite till att börja med en liten kort videofilm för att ni ska få en förståelse för vad bolaget är för någonting. Actionsport kan man säga. Korta fakta om det här actionsportföretaget. Vi är ett skånskt företag. Vi etablerade oss 2007. Vi har vårt huvudkontor i Malmö. Vi jobbar med outdoorutrustning. Som ni såg i klippen där så handlar det om ryggsäckar. Hydration packs kallar vi dem. Vätskeryggsäckar kan man säga på svenska. Det är alltså mindre ryggsäckar som har största syftet att bära vätska för någon som ska utöva en idrott eller någon som ska ut och göra en upplevelse ute i naturen. Vi designar dem i Sverige. Vi har produktionen i Vietnam. Vi jobbar i segmenten cykel, motorsport, löpning och outdoor. Fler korta fakta om oss. Vi är ungefär en 44 miljoners bolag, det vill säga vi aspirerar på att vara ett 50 miljoners bolag, men har inte riktigt kommit dit än. Vi har en tillväxt på 50% per år. Haft det de senaste 3 åren. Vi är nya anställda. Vår strategi vad gäller vår försäljning går ut på att vi gör en omnikanalstrategi. Där vi jobbar med distributörsnätverk i hela världen som står för ungefär 65% av vår försäljning. Och sen har vi direktkanaler via vår egen hemsida där vi har försäljning på ungefär 35%. USA är vår största marknad idag, där vi har 60% av verksamheten. Tar vi ett kliv tillbaka så kommer vi till The Dancing Monkey. The Dancing Monkey, det är ett fenomen som innebär att när du gör en idrottsaktivitet, cyklar, springer eller kör motorcykel, och så har du en ryggsäck på dig, så upplever du att den här ryggsäcken åker omkring som en dansande apa på ryggen. Och det här var någonting som våra grundare irriterade sig över, att det inte fanns en ryggsäck som klarar av de här extrema förhållanden som är när man idrottar. Och de satte sig ner och funderade, hur tusan löser vi det här? Då var det Carl-Johan Engdahl som slog sig ihop med sin kompis Jörgen Gustafsson. Och de tog sig för att lösa The Dancing Monkey Problem. Helt enkelt genom att uppfinna någonting helt nytt. The No Dancing Monkey Technology. Och det här är en patenterad lösning för ryggsäckar som man kan applicera på såväl då små ryggsäckar som stora ryggsäckar. Allt i starten började med att lösa problemet med motorsport, där både Carl-Johan och Jörgen var involverade i motorsport. Hitta den här lösningen med 4 straps som går över bröstet, ett knäppe i mitten, och de fick då ryggsäcken att sitta otroligt bra. Sen har vi tagit det här systemet vidare till andra typer av applikationer vad gäller löpning, vad gäller cykling och också vad gäller hiking. Men det kommer vi till lite senare. Längst ner till höger så ser vi de olika utmärkelserna som vi har vunnit genom åren. Där vi har vunnit Scandinavian Outdoor Award 2 gånger. Vi har vunnit Design and Innovation Award och vi har vunnit German Design Award. Och det är just på grund av den här teknologin då som gör att ryggsäcken sitter så otroligt bra när du utför idrottsaktivitet i hög fart. Jag då kommer med en mörk bild här. Jag kommer från den andra sidan. Killarna Jörgen och Carl-Johan kommer från motorsporten och jag kommer från outdoor-världen vad gäller idrott. Jag håller på med adventure racing på fritiden och har ägnat många timmar ute i naturen med ryggsäck. Privat, jag har ett eget lag brukar jag säga, men det är väl inte helt sant. Det är ett sponsrat lag av USWE Sports. Och det var så jag kom i kontakt med företaget från början. På den tiden så var jag i Norge. Jag var VD för en laboratoriekedja. Jag drev mitt adventure racing-lag vid sidan om och provade då för första gången de här produkterna.
ryggsäckarna. Och för mig var det en game changer. Det var en helt nytt sätt att använda en ryggsäck på som gjorde att det en ny värld egentligen öppnades. Och jag kommer ihåg att jag ställde mig frågan då. Varför vet inte alla om att den här produkten finns? Och 2017 fick jag chansen att bli vd för Usewe och leda företaget då vidare i den här resan som de var inne på redan då. Och det är egentligen det vi håller på med nu, att berätta för världen om det här fantastiska systemet. The No Dancing Monkey alltså. Det här är segmenten som vi jobbar i idag. Vi kom från, som sagt, från motorsporten och sen har vi gått över till det som kallas för mountainbike på cykelsporten. I och med min kunskap in i bolaget har vi kunnat öppna upp också för löpning och outdoor på ett annat sätt än vad vi kunnat tidigare. Så vårt produktsortiment har kunnat breddats då kan man säga från hydration packs som vi ser här i mitten vidare mot löparvästar också till höger där vi ser protector packs och day packs. Det vill säga lite större ryggsäckar än bara de här allra minsta då, som man använder för att bara bära vätska så att säga. Så man kan säga 2 liter till 30 liter av ryggsäckar. Där har vi våran kärna idag av våra produkter. Vi har självklart massa accessoarer runt omkring dem också. Men grunden är ryggsäcken och det här innovativa systemet då, att bära ryggsäcken på. Kort om marknaden. Ryggsäcksmarknaden är gigantisk, men bryter man ner det till vart vi är i marknaden, det vill säga outdoor och 2 liters, 40 liters, så brukar man säga att det är ungefär 20 miljarder svenska kronor som den marknaden utgör. Det är en växande marknad, ungefär 10% tillväxt per år. Och de ska säga, trenderna som vi ser mest idag, det har att göra med e-commerce såklart. Det vet vi alla sedan senaste året som en stor del av verksamheten har gått över mot e-commerce. Och sen hållbarhet som är en viktig trend också. Senaste året med pandemin som har varit så har vi sett en global strömning totalt sett från de här som vi brukar säga self-supported activities. Alltså man går in mer med sånt och den här teamsporterna, lagidrotterna som fotboll, hockey etc. har gått ner. För oss då, som jobbar med cykel, löpning och outdoor-ryggsäckar så har ju det här varit en positiv effekt senaste året. Absolut. Tittar man på branschen i stort så anser man att det här kommer att fortsätta. Och vi tror ju det också, att det kommer att vara en fortsatt trend vad gäller outdoor, löpning, cykling, utomhusaktivitet. Här är vi bland annat tjejen som var uppe här och pratade alldeles nyss, Jenny. Som kom med i vår styrelse 2020 ihop med Joel Eklund som också kom in i styrelsen 2020. I övrigt så har vi faktiskt Fredrik Karling som kommer att prata här senare idag tror jag. Som har varit med sedan 2018 och sen har vi våran stöttepelare Mats Jakobsson som har varit med i bolaget nu sedan 2011 och håller ihop styrelsearbetet. Ja, och så Martin Köstler såklart som tidigare har varit på Gore-Tex, Haglöfs, Bergans etc. Kort om det, jag tänker inte gå in i detaljer men det kan vara en bra bild att se vem som står bakom bolaget. Detsamma vad gäller ägarförhållandena så tänker jag inte gå in i detalj på det. Jag kommer att komma till dig i slutet av den här presentationen att vi just nu är i en IPO-process. Och det kommer att finnas mycket information tillgänglig om du vill sätta dig in i det framöver. Ägarbilden ser ut enligt följande och finns självklart beskriven i prospektet också. Jag vill hellre ta några ord om positioneringen. Jag tycker den är viktig för det här varumärket Usewe. Det är inte det här vanliga helylle svenska bolaget. Det är ett varumärke som vi har positionerat på marknaden med de här värdeorden som vi ser här. Det har mycket att göra med speed. Vi ska göra våra aktiviteter, vi ska kunna börja göra våra aktiviteter i hög hastighet. Det står hela varumärket för. Innovation, jätteviktigt värdeord också i det här sammanhanget. Våra produkter är innovativa och det ser man genom hela varumärket. Övriga positioneringen vad gäller konkurrenter så kan man se på den här grafen som vi har ritat upp här. Där vi ser att vi definitivt står för en premiumposition. Vi är ett prestationsvarumärke mer än ett rekreationsvarumärke. Vilket är en viktig del av det också. Att vara tydlig med vad Usewe
så att säga levererar som varumärke. Kort om vårt nätverk. De svarta fälten här över världskartan så är vår distribution idag. Vi är starka i USA som jag nämnde tidigare. Också i de engelsktalande länderna i södra halvklotet som Australien, Nya Zeeland och Sydafrika. Vi har ett bra nätverk också i Europa såklart och vi har några bra länder i Sydamerika. Så vi har lagt upp en bra plan vad gäller vår distribution som vi ser till att då utnyttja nu när vi växer, får in mer produkter i sortimentet och ja, helt enkelt får en tillväxt för åren framåt. Vår masterplan ser ut enligt följer. Första punkten är etablera brandet, alltså varumärket och säljkanalerna. Och det har vi gjort då med den här innovationen, de unika ryggsäckarna som vi har löst genom The No Dancing Monkey System. Nästa steg som vi har jobbat med är att få ihop de olika målgrupperna som vi jobbar med till en målgrupp. Så att vi kan jobba med en homogen målgrupp i marknadsföringen. Och det har vi gjort med också med den här No Dancing Monkey Technology. Sen efter att vi i stort sett har matat in på marknaden både på varumärke och försäljningen våra hydration packs så har vi då utökat det här sortimentet med ryggsäckar på 16-40 liter. Och där står vi idag. I vintras så släppte vi en rad modeller för vintersport som är lite större då, upp mot 30 liter. Och i vår så har vi släppt ryggsäckar både för motorcykelåkning, för mountainbike och för löpning och för hiking. Naturliga steget för oss efter det är att fortsätta fokusera på våra målgrupper men då att kunna expandera ytterligare vad gäller produktsortimentet. Kort finansiell data. Vi ser de senaste 4 åren där vi har gått från en omsättning 2017 på 12,2 miljoner och vi är nu uppe i 44. Det är ungefär en 50% tillväxt per år som vi ser. Och vi har också jobbat mycket med bruttomarginalen under den här tiden och har nu en bruttomarginal gått över 50%. EBITDA sista året är på 2,9 miljoner så vi har tagit oss till en lönsam nivå. Vilket vi tycker är väldigt bra med den omsättningen som vi har idag. Målsättningen framåt det är en mer än 40% tillväxt per år med fortsatt lönsamhet. Det är vårt uttalade mål för de åren som kommer. Vi ska fortsätta fokusera på Nordamerika. Vi är starka i USA, vi är starka i Kanada. Det är ett fortsatt fokusområde för oss. Men vi kommer också då lägga till egentligen Europa så att vi fortsätter att växa totalt sett med Europa som bas också. E-com och distributörsförsäljning, det kommer att vara en viktig kombination framåt. Vi ser ingen anledning att dela upp det på något sätt utan de två benen hjälper varandra och gör att vi växer väldigt, väldigt bra. Innovation och varumärke, självklart viktigt, kommer vi fortsätta med. Och sen att expandera produktsortimentet. Kort om vart vi står just nu också med vår noteringsprocess. Så vi håller på nu med en ny emission om 50 miljoner. Det är ett erbjudande som är tecknat till cirka 80% via teckningsåtaganden. Och teckningsperioden är nu, så den går ut 14 juni. Preliminär första dag för handel som vi har satt det är 24 juni 2021. Och man tecknar då via Akkurat, Avanza eller Nordnet. Jag tänker inte hålla kvar den bilden utan tänker gå till en bild till innan jag släpper in Per tror jag. Och det är ju den egentligen. Varför skulle man intressera sig att investera i USB Sports AB? Jag tänker börja med sista punkten också. Innovation och varumärke. Det är en oslagbar kombination. Det är det viktigaste. Vi har lyckats etablera ett varumärke med hjälp av USB och med den här innovationen. Och sen är det track recorden. Vi har 50% i tillväxt per år. 3 år i rad. Och vi har lönsamhet i bolaget. Och sen är det den globala omvärlden också. Trenderna. Outdoor e-commerce är i tillväxt. Jag skulle inte låta bli att investera. Tack Jakob. Ja. Tack för en bra presentation. Som du själv nämnde, ni är mitt i en noteringsprocess just nu. Erbjudandet håller på att tecknas och sista teckningsdagen är den 14, nästa måndag. Det kan vara så att vissa banker stänger tidigare, men det brukar investerare ha koll på. Om man tittar på det, du inledde själv med att säga det att
Ni har gynnats en del av att det blir den här self-supported activity, att man gör saker kanske på egen hand snarare än att spela i ett fotbollslag eller hockeylag eller kunna gå på gym eller annat. Tror ni att de här personerna som har fått upp ögonen för outdoor har blivit lite hooked på det, att man blir kvar som en användare av era produkter eller utomhussport generellt, eller är det, kryper man tillbaka in i gymmen igen så fort man öppnar? Nej, men det tror jag. Jag tror man är i gymmen också, ska jag säga. Jag är själv där rätt ofta. Nej, men det tror jag absolut. Man ser det på skidanläggningar, man ser det på såna här anläggningar på sommaren som pysslar med mountainbikesport. Där är det så mycket folk som aldrig har varit där tidigare och de har så vansinnigt kul. Jag tror inte det finns någon risk egentligen att det kommer att gå ner. Det är det inte. Man blir hooked om man vill vara kvar. Så det tror jag. Ni sticker ändå ut som ett ganska kaxigt, för att vara svenskt, alternativ till en del större spelare. Hur når man ut i bruset i en konkurrenssituation som är ganska knivskarp? Det finns många andra större märken, Camelback, Salomon eller vad det nu kan heta. Hur blir man den här kaxiga uppstickaren som folk vill köpa istället för det man känner igen? Dels måste man måste göra bra produkter från början, och det har vi. Det vet vi att vi har, men man måste också hitta ett sätt att kommunicera, precis som du säger, som når fram. Vi har satsat på USA och vi har hittat det sättet att prata med den amerikanska marknaden som fungerar. Hur exakt vi gör det, det tänker jag inte gå in på, för det är en hel timmes föreläsning, tror jag. Men det handlar mycket om att hitta sin egen tone of voice i bruset för att nå igenom. Så det har vi gjort i USA, och vi har inte riktigt gjort det i Sverige. Det är därför vi inte är kända här än, och det beror på att vi inte har börjat här riktigt ordentligt, ska jag säga. Europa är nästa steg för oss då. Men ni jobbar aktivt med en rad kända ansikten som jag tror även vi svenskar känner till. Hur lyckas man få en världsskidåkare som Johan Olsson att bli en ambassadör för Usui när man kunde valt ett annat varumärke till exempel? Är det för att han brinner för just era produkter och inser att de där är bättre än konkurrensen? Definitivt för att produkterna är bättre till att börja med. Det är så som vi, i stort sett alla de som vi jobbar med idag som är sponsrade atleter, allt från världstränare i mountainbike till motorcykelåkning och Johan Olsson. Det handlar om att man testar produkten och inser att det här är något alldeles speciellt. Och då blir man intresserad av att jobba vidare med oss också då, som varumärke. Så det börjar där. Det har det gjort med i stort sett alla. Tittar man på den resa som Usui har gjort, och det är klart att ni är fortfarande monetärt sett relativt små omsättningsmässigt, även om ni börjar närma er 50 miljoner och kanske når norr om det för innevarande år. Andra outdoorbolag som vi känner väl till, Fjällräven, Haglöfs eller vad det kan vara, har precis som ni börjat i en nisch och sen breddat ut till fler, som du också nämnde att ni har planer på att göra. Är det någonting som ligger konkret i korten, eller är det fortfarande hydration packs och ryggsäckar som kommer vara er kärnprodukt under överskådlig tid? Man ser både, som du säger, Haglöfs och Fjällräven starta med ryggsäckar. Och de gjorde det på 1900-talet i den kontexten då, såklart. Där har de utvecklats sen och breddat sortimentet, och Haglöfs idag omsätter väl den 800 miljoner eller något sånt där. Och då är ryggsäckarna en mindre del av det. Jag säger inte att vi ska gå till det, men jag säger att vi är definitivt inspirerade av den resan de har gjort då. För att kunna se om vi kan göra något liknande i en helt annan kontext vad det är nu, i dagens klimat, absolut. Och ni har ju också den sortens kompetens i styrelsen från snabb tillväxt, det har vi hört tidigare i form av Jenny, och även Martin Kössler som har jobbat i många av de här bolagen som vi har nämnt här som konkurrenter definitivt. Idag. Definitivt. Såklart, alla bolag som säljer mot konsument ser e-handel som en viktig kanal. Många av era kunder som ni säljer produkter till säljer de i sin tur i sin e-handel. Är det en problematisk konkurrenssituation, eller är det en symbios som ni hanterar? Vi ser det som en symbios, definitivt. Det har hjälpt oss jättemycket på de marknader vi har fokuserat, som den amerikanska marknaden. Att kunna gå in och trycka på från vår sida, från varumärket med e-handel. Det gör att vi kan finansiera den marknadsföringssatsningen på ett helt annat sätt än vad vi kunde göra annars. Mm. Och det spiller över direkt till alla återförsäljare och de som går online men också offline, definitivt. Mm. Så det tror jag det är ett framgångsrecept att jobba med framåt, definitivt. Och just e-handeln i egen regi, det är någonting som ni egentligen har byggt upp på rätt kort tid. Och den finns väl ingen skäl i världen till att den inte skulle fortsätta växa? Nej, definitivt inte. Nej. Det kommer utvecklas. Man kan prata länge om Usui, jättespännande bolag som växer så det knakar, även det. Men tiden tar slut för oss, klockan är 4:15 och jag tackar så mycket, Jakob. Tackar. Nästa bolag på scen klockan 4:20 är Giab, godsinlösen Nordic med vd Christian Jansson. Välkomna då.